ganska lugnt. Händer inte så mycket. Förutom en och annan. Ja, det är väl inte annat, så mycket annat som händer, tror jag. Och han som körde bilen, han heter Oskar. Ja, först fick jag väl 7-2 år. Besiktningsgubben bara skratta. Han är också arbetslös. Ja, jag vill väl jobba, men... Ja, jag har ingen jobb just nu, men om något år så vill jag köra lastbil. Men... jag ska väl försöka få jobb i Norge om... Du ska åka till Norge? Ja.